Jag filmade det här. Jag filmade det? Ja. Jag skulle gå baklänges medan Andreas och Walter gick framåt. Ja. Och jag såg ju någonting som var i skogen. Så jag gick ner i diken och jag gick in i vad heter det, stora så här buskpartier fick jag i nacken och allting. Så här. Men Andreas! Adrian! Du har skämt ut mig, fan. Det är toan här. Perfekt. Ja. Då jag killar på toan. Ja. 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 Tack! Ja, varsågod. Rullar du? Ja! Yes. Ja, skynda mig! Vänta. Vad var det där jag hörde? Vad var det där? Det var inte jag. Någon av er tre. Vi har kameror och ljudinspelare, så... Han, här. Jag har koll på er. Åh nej! Vi håller på att filma en sketch. Som working title är Kiss på byxorna. Som är... Ni kliade er samtidigt. Vi har en gästskådespelare som är Linda. Hon sitter och dricker kaffe där bredvid. Arriba. Andreas säger en kultur istället. Sorry. Nej. Men kan inte du high-five mig så blir det roligt. Vad du filmar den här, hur du kör!